har vi äntligen börjat vår resa mot Norge. Och första stoppen blev här på Bliktpunkten i Nusnes. Det kostade 100 kronor per natt att stå. Man fick betala via en hemsida. Det fanns även någon affär i närheten man kunde åka till. Det finns en toa där som man får kod till. Den kom i skräpposten. Ställplatsen i sig är väl annars ganska enkel. Men jättefint belägen ner mot Siljan. Det finns en sopcontainer och sen finns det möjlighet att hämta vatten på en idrottsplats som ligger i närheten här. Så det ska vi testa på vägen härifrån. Där har vi suttit och ätit frukost. Igår satt vi åt andra hållet och njöt solnedgången. Där nere på ställplatsen så hänvisades till att man kunde fylla vatten här uppe vid fotbollsplan. Nyklippt och fin, det luktar så gott med gräs. Och vi vet ju aldrig riktigt vart vi hamnar någonstans, så att vi passar på att fylla fullt innan vi åker vidare. Fullt att det nästan rinner över, ser det ut som till och med. Nej. Det är fullt på bredden. Så. Ska vi bara tömma vattnet ur slangen och linda upp den, så åker vi vidare mot dagens mål. Ja, nästa stopp på väg norrut blev Särna, en liten avstickare mot öster, men vi gjorde det för att ett par från Tyskland som vi har blivit känt med via sociala medier skulle stoppa här en natt. Så, och det passade ganska bra in i vårt schema och det var ingen jättelång avstickare. Vi hade en jättetrevlig kväll igår med dem. Vi var i restaurangen här och åt. Den hade vi hört mycket bra om tidigare och den levde verkligen upp till förväntningarna. Ja, det är tredje gången vi är här på Särna camping och det var första gången vi provar restaurangen. Den ligger väldigt fint till. Campingplatser på lite olika nivåer. Vi har stått där nere tidigare. Ja. Ja, jag ska ta en tur ut och visa lite hur det ser ut här. Igår var vi även på en liten promenad bort till Särna gamla kyrka och även den nya kyrkan som bara ligger några hundra meter från campingen här. Trevlig liten promenad. En stor camping med flera områden. Det finns lekplats och bangolf där uppe. Det finns det gråvattentömning och latrintömning. Servicehuset. Eller ett av servicehusen. Vattenfyllningen där. Det finns som sagt, flera områden. Vi har stått nere på det där området tidigare. Nedanför campingen så finns det en fin strand. Eller flera campingplatser uppe på kullen där och det finns även ett servicehus till som inte vi har provat tidigare. Det här gula huset är restaurangen och det bredvid där borta, det andra gula är receptionen.
Ja, det var Särna camping det. Och restaurangen där som var helt fantastisk. Nu drar vi vidare norrut. Vi har siktat in oss på en till favorit i repris. Som vi har varit på 3 gånger tidigare. 2 med tält och 1 med husbil. Men det visar vi när vi kommer dit. Först ska jag lämna nyckeln bara här borta i receptionen. Om jag förstår rätt så går det att byta gasolflaskor här. Och jag tror att det är möjligt att liksom komma och checka in och ta en plats och sådär när det inte är folk här också. Ja, som jag sa, när vi lämnar Särna så är vi på väg till en favorit i repris. Ångsta camping heter den. Den ligger några mil söder om Östersund längs E45. Infarten är där nere. Det är som en... Man åker in och ställer sig bara. Eller man åker in och tar en stuga om nyckeln står i dörren. Så kommer de runt på kvällen och tar betalt. För husbil så kostar det 120 kronor natten och 40 kronor för el. Så då offrar vi oss och får lite el. I och med att det är lite grått idag. Och vi tänkte sitta och jobba, göra lite YouTube-filmer till er och göra lite andra grejer som måste göras. Vi kan passa på att visa er servicehusen när jag är ute och går här. Batterintömningen. Stilig. Damernas. En dusch, 3 toaletter. Väldigt enkelt, men rent och fint. Vi har som sagt varit här 3 gånger tidigare till och med, tror jag. Vi gillar den här stilen. Lite sopsortering. Trevligt kök. Man kan diska. Det finns mikrovågsugn, kokplattor, vattenkokare, kaffekokare. Ja, sånt här brukar inte vi behöva, men här finns allt. Det är lite snett och vind på sina håll och det är väl inte riktigt så att man kan komma åt el. Det finns inte obegränsat med eluttag och de är inte tillgängliga på hela platsen heller. Men det finns lite sådana här små ytor man kan tälta på eller ställa upp sin husvagn eller palla upp sin husbil. Man hör trafiken från E45, det är väl det enda som är lite tråkigt här, men eller det är väl det enda som stör lite. Men annars är det väldigt lugnt och skönt. Här finns det eluttag. Här är Sony kanske lastbilar som passerar upp på E45 också. Ja, det finns mera ytor här på andra sidan träden. Och här har vi parkerat den här gången. Nästan här. Jag vill att jag ska backa 2 meter så att elkameran ska räcka. Mission completed. Nu har jag hoppat. Nu har jag flyttat bilen 2-3 meter bakåt. Ska vi se om elkabeln räcker fram här. Där, då behöver han inte hänga över vägen där borta längre. Ja, här längst upp mot E45 då så är det mycket mera ytor.
vitt jag kan se så finns det ingen el här. En fin skulptur. Om man har rest här i området så känner man nog igen den. Ja, det blev till att vi stannade i Ångstå över midsommar. Nu håller vi på att göra i ordning. Det är sill och nubbe. Våra maskottar Fritz och Steiner har fått kommit ut. Flaggan är framme. Per håller på att ha någon sorts kamp med induktionscellen här inne som inte vill göra som han vill när han kokar potatis. Snart är nypotatisen färdigkokt. Det finns några ägghalvor och lax här inne. Ska jag visa vilken öl vi ska dricka förresten? Vill du ta fram den? Nu ska jag berätta. Det blir en Indian Gun. Om ni brukar titta på lite husbils-youtubers, till exempel Motorhome Adventures med Mikael, Siv och Harley, så har ni säkert sett den här. Vi har faktiskt ett långt förhållande med Indian Gun, så det var lite trevligt att bli påmind om den igen. För jag vet inte riktigt, det blir en lång paus också. För en del år sedan, typ 10-15 år sedan, var vi till Edinburgh på julmarknad. Vi gick runt i stan där och frös. Och gick in till slut på någon liten restaurang och tänkte att vi skulle få oss lite lunch. Då var vi sugna att prova haggis också, när vi ändå var i Skottland. Och då fixade han varsin liten förrätt med haggis, för vi var inte säkra på om vi skulle gilla det och så. Då frågade vi vilken öl han tyckte vi skulle dricka till. Då plockade han fram Indian Gun till oss och tyckte att det ska ni dricka. Och efter det så började vi liksom köpa, det har varit som husets öl hemma ett tag. Och det kom nya utgåvor hela tiden av den också. Så vi köpte på oss en massa och provade allt som kom och så. Men sen, jag vet inte. Ja, sen har vi väl liksom glömt bort det, eller det har inte blivit av. Eller vi har kanske inte köpt våran öl på bolaget för att vi har varit utomlands och rest och så. Så det blev mer tyst öl en period. Men nu som vi var påminna om den så tänkte vi, nu ska vi ha en sån till midsommar. Ja, nu håller vi på att packa ihop det sista här från Ångsta. In med klossarna. Det behövs här. Som ni kan se så här, det ligger en liten backe. Som ni såg när vi gjorde midsommarlunchen där. Så blev det så att vi stannade här över hela midsommarhelgen. För det blev så varmt och skönt. Och ibland är det lite så där svårt att byta plats på en lång helg. Så vi tyckte att här står vi bra. Och hela den här ytan, förutom nu sista natten, har varit tom hela tiden vi var här. Det stod en husbil här i natt. De flesta verkar ställa sig längre ner på området, närmare servicehuset. Det kanske är lite lugnare med trafiken från vägen, men här var det väldigt lugnt för folk. Vi har haft en ekorn som har hållit oss sällskap. Annars så har det varit lugnt och skönt här. Ja, alldeles klar. Nu drar vi vidare. Nu gör vi. Nu har vi siktat in oss på ännu en favorit i repris, kan man säga. Ja. Det blir Kolgårdens camping, för vi behöver tvätta kläder. Just det. Och de hade så fin anläggning med tvättmaskin och torktumlare sist vi var där. Och det är ungefär 3 timmar i ren åktid. Ja. Men vi ska tanka och handla och lite sånt här på vägen, så att
Ja. Det känns som en lagom dagsetapp. Det blir det. Ja. Ja, det fanns plats i korvgården. Jag tror vi har ungefär samma plats som förra året. Tvättmaskinerna var lediga, så de står redan och snurrar. Vi har tryckt ihop oss i skuggan under markisen. Och i 30 graders värme så har jag fått den glada uppgiften att tvätta lite kläder. Lika fräscha finns som nu minst från förra året. 40 kronor per maskin. En tvättmaskin. En tvättmaskin. En torktumlare. Och en till torktumlare. Ja, och det här är hela receptionen på campingen. En telefon som man kan lyfta på luren och få kontakt med campingvärdarna. Annars så brukar... Runt den tiden när folk kommer så verkar de finnas tillgängliga och åker runt på moped och visar runt på platserna. Väldigt trevlig personal. Här på campingen finns även en restaurang som vi inte besökte den här gången, och jag tror inte den är öppen så mycket nu just den här sommaren heller. Det finns sophanteringsrum, det finns tvättstuga som ni har sett, det finns tömning och fyllning, det finns vatten överallt på platsen. Och det finns jättefina vattenvyer från jättemånga av campingplatserna. En perfekt camping och stanna till på om man behöver tvätta sina kläder eller som start eller avslut på Villmarksvägen. Så ja, vi funderar på om vi ska sitta här och pilla naveln en dag och ta det lugnt. Men nu längtar vi efter Norge. Nu vill vi norrut. Ja, i kylan. Det ska vara 25-30 grader där med. Ja. Ja, så vi åker vidare helt enkelt. Ja, myggen, here we come. Ja, det syns redan på bilen att vi är i Lappland om man säger så. Ja. Ett annat offer. Den var nytvättad för ett par dagar sedan. Får väl putsa lite någon kväll. Ja, det slutade med en ganska lång dag i bilen idag. Vad blev det? 7,5 timmar eller någonting. Ja. Från vi lämnade Vilhelmina. Med lite paus och sådär. Liten frassesburgare i Arvidsjaur. Ja. Verkligen. Frasse är bland våra favorit fastfood. Men det finns ett par vi har inte provat än faktiskt. Och vi äter inte så ofta. Nej. Så vi hamnade här i Haparanda, på IKEA-parkeringen. Vi hittade till och med en plats i skuggan, vilket är skönt för det är 25 grader. Vi som försökte rymma värmen och åka norrut. Ja, här är gratis och det finns toatömning tror jag. Ja, det finns det. Vi tyckte att det var ingen vits att åka och leta reda på någon camping eller ställplats när klockan blev 5:30 innan vi ens parkerade. Och vi ska försöka komma iväg tidigt imorgon också. Det fungerar jättebra här. Ja. Kanon. Och imorgon så åker vi in i Finland. Och då börjar resan på riktigt. Då blir det... Ja, det här var transport. Vi har så vitt varit här i Haparanda, Tornio och spelat golf en gång. Och vi har varit över på finska sidan på Kukkolaforsen. Men dit tänkte vi göra en återbesök faktiskt. Men jag tror att när vi korsar gränsen imorgon så börjar vi också på nästa film. Det gör vi. Så jag tror vi avslutar den här filmen med våran resa norrut i Sverige. Med våran lilla fika här i Haparanda. Uh-huh. Och sen när vi korsar gränsen så börjar en ny film och nya äventyr. Så blir det. Ja. Så om ni har gillat att hänga med här norrut i Sverige så får ni gärna trycka en tummen upp. Vi är inte helt regelbundna, men när vi lägger ut våra filmer än så tryck gärna på klockan och prenumerera. Det är gratis. Han är lite trög ibland. Ja. Om ni gör det så missar ni ju ingenting när filmerna kommer.
Har ni varit på några av de platserna vi har varit på, eller har ni några andra tips längs den rutten för nästa gång vi är ute och åker, så skriv gärna en kommentar. Så har vi någonting att klicka av nästa gång vi är ute och reser också. Ja. Då syns vi i nästa film. Hej då. Hej då. Ja.